Hey guys, don't mind this look. It was for a How to Look Like Winona Ryder and Joyce Byers in Stranger Things. But let's react to John Henrik Fjällgren Apparvag. It's for We Love Disney. It's, what is it? Universal Music Sweden, Disney. Let's give it a go. Platsen är där jag just är. Säg det till alla, jag är på väg och jag älskar varje steg jag tar. Går i solsken, ja visst, och jag är på väg och jag har bästa vägarna kvar. Och det första som finns är att träffas igen. Det spelar ingen roll. Or something, but this one, it's like an upbeat folk song. Maybe it's growing, but sorry. Probably I will upload this. Okay, thank you, bye.